Ja, i eftermiddagens Aftonblad och Expressen och kvällens Aktuellt i TV1. Jag är den väldiga pub och NK-stressen. Jävlar vad det låter. Där är han. Hej, kom in i värmen. Tack, tack. Vill du ha en tuba grön?
Tänk att ha den hemma i trädgården. Livsfarlig. Nej, ja. Hälsa hem. Jag sticker nu. Hejdå.